Här i Oxelösund har vi Svesen valt att etablera en processanläggning för granulerad masugnsslagg som vi torkar och mal i denna anläggning för att kunna tillverka ett alternativt bindemedel till betongtillverkning. Huvudbeståndsdelen i betong är cement och cement genererar i dagsläget väldigt stora koldioxidutsläpp. Genom att återbruka råvara från stålindustrin så kan vi drastiskt sänka klimatpåverkan på betongprodukter. Nästa steg är nu för betongföretagen att implementera in merit som ett bindemedel i sina betongblandningar. Och detta sker nu med ett väldigt intensifierat arbete hos i stort sett alla betongtillverkare i landet. Den här satsningen kommer bli ett viktigt verktyg för att bygg- och anläggningsbranschen ska kunna uppnå sina uppsatta mål i bygg- och anläggningsfärdplanen där vi går mot klimatneutral byggande 2045.